Han høres, oj. God jobb på bakom. Jag ska in på bilen. Eller window. Window under. Matte. Vad fan det här? Eller? Det står i 96, 96. Ante, vad fan hände? Ante? Det där! Det var no-scope efter no-scope efter no-scope. Hello guys, just before the video starts I want to say thank you all that watched my latest video. I appreciate it very much. Please leave a like and a comment down below for more videos like this. Thank you and peace! Okay. Jag har aldrig sett Ante förlora en sån här runda. Men jag ser honom. Han är uppe på ju. Ja. Han är uppe. Mm. Jag visste ju fan. Han är uppe.
Åh, det tog en tjej! Ja, de stod! Awesome.